Jag ska lösa den här ekvationen och då tar jag och multiplicerar båda sidorna med nämnaren. Så jag får tänka att jag gör en parentes så här runt och multiplicerar med parentesen. x-2 här och parentes x-2 här. Då kommer den och nämnaren att ta ut varandra. Och kvar är på sidan så får jag 40. Och På högersidan får jag 4 multiplicerat med parentesen. Jag tar och multiplicerar in 4 i parentesen här direkt så får jag 4x subtraherat med 8. Sådär. Och Sen nu, alla x finns på högersidan så för att få bort minus 8 här så adderar jag med 8 på båda sidor. Så då får jag att 48 är lika med 4 stycken x dividerar med 4 på båda sidor så får jag 12 är lika med X, så X är lika med 12.